Då ska jag se vad som ska stå istället för kvadraten och triangeln. Det är första kvadreringsregeln. Alltså A plus B i kvadrat som är lika med A i kvadrat plus 2AB plus B i kvadrat. Det här 36x i kvadrat det kan jag skriva som 6x som är kvadrerat. Och det här 60 det kan jag skriva som 2 Multiplicerat med någonting, multiplicerat med 6x, sådär. Och 2 gånger någonting gånger 6x, vad måste det stå här då? Jo, här måste det stå en femma. Så 2 gånger 5, det är 10 gånger 6, det blir 60x, så. Så det tyder på att den här kvadraten där, det måste ju vara en femma. Och har jag då 5 i kvadrat så måste det där vara 25. Så svar här: Jag får att eh, kvadraten är lika med 5, eh, och jag får att triangeln är lika med 25.